Vi möttes på en resa över land och jord. Och detta var för länge, länge sedan. De skulle icke igen, de skulle ut och följa främmet spår. Det ukänt plats på hemlig stia. Så mötte de varandra i en gammal rökupé. Och reste ända längre än du kan med för förnuft och väst för tida. De möttes på en resa möttes ho och han. Resen gick igenom strågul i sång. De reste i varandra och de reste i ett gammalt land där ingen tror på hösten för den kom.